Hör du? Nej! Din lilla... Åh, det var så nära. Hallå! Välkomna tillbaka till min kanal och välkomna till The Bridge. The Bridge är ett minigame i Minecraft som går ut på att man har varsin bas och en liten bro. Man ska bygga sig över till den andra sidan och hoppa ner i ett hål som finns på motståndarens bas. Och det här är epic, det här går snabbt. Det är spännande, det är spamklick, nu kör vi. Så jag är riktigt dålig på det här. Men jag var på Dreamhack nyligen och då var det en tittare som började visa mig det här. Och sen ville alla börja spela det här tydligen. Så det här är liksom the new stuff kan man säga. Jag vet inte, det verkar vara väldigt populärt i alla fall. Och det är väldigt hetsigt och det är svårt. Och da! Det här du! Hörru du! Du ska inte komma här och tro att du kan hålla på. Du ska äta äpple här. Vi ska se om jag kan skjuta ner den. Jag åt inga äpple, va? Gjorde du det? Nej, nu kommer den! Ah! Han hoppade ner i hålet! Nej. Var tog du vägen? Ja, du drar upp och käkar äpple! Din lilla prutt! Hör du? Kom ner då! Ta! Ah! Nej! Där! Fick han en poäng. Så det gäller att snabbt komma över här. Nu har ju den här spelaren lyckats bygga en bro över på sidan. Så det är inte bra för min del. Det här går ju snabbt... Ah! Det går ju snabbt för den här spelaren att ta sig över då i så fall. Så det gäller nu att snabbt bara göra nästan tvärtom. Förstöra spelarens väg. Åh! Åh, nej! Du gjorde en bro som jag ramlar på. Som hjälpt... Du? Hör du? Hör du? Kom då! Du! Den här spelaren var jättebra. Det här betyder att jag måste gå och förstöra hans bro nu. Det här kommer inte funka annars. Det där var en smart taktik, tror jag. Det där var riktigt bra. Åh, gud vad du slår! Den där typen! Det där var sjukt! Nu är det bara 2 poäng kvar och sen vinner den här spelaren. Så ska vi typ försöka... Nu kommer han skjuta ner mig. Men om vi hoppar upp hit så börjar vi ta sönder den här bron helt enkelt. Så ska du inte få ta dig över på den här sidan. Ja, försök du. Åh, nu hoppar jag ner. Det som är bra att man respawnar direkt. Men nu får ju den här spelaren en liten poäng här då. Så. Det var meningen! Det här är bara uppvärmningsrundan. Det här är första rundan idag. Jag var inte så bra på det här. Även på Dreamhack. Ska jag tillägga! Den här spelaren slår ju hur långt som helst. Men det är ju så i 1.8. Att det är jätterandom med hur man träffar verkar som. Man kan stå liksom 500 meter ifrån varandra och ändå kan träffa med svärdet. Ska inte du hoppa ner i hålet nu? Du? Så, tack. Vi kör igen. Okej, okay, så andra matchen. Och om det här går rätt till så har jag en inspelad replay-vy också som vi kan ta en titt på ibland. Ifall det inte funkar så, ja, det kommer det inte in i redigeringen. Men det är sånt är livet. Ska jag? Ja! Alla är så bra på det här spelet verkar som. Är det här samma som jag körde mot nyss? Kan vara. Vi hoppar bak här. Vi... Bah! Oj, jag missar helt. Gud, det där är inte bra! Inte bra! Inte putta ner mig i mitt eget hål! Man fastnar ibland i det där hålet. Om man hoppar ner i sitt eget hål så kan det bugga. Man bara glitchar liksom. Okej, jag måste typ ta mig upp här tror jag. För nu har den där spelaren en liten egen väg här. Åh! Äta mat! Och så mördar vi dig! Så! Och så gittar vi vidare. Och så studsar vi över här. Studsar över. Oh, nej, du gjorde en egen pelare. Det var inte bra. Ner i hålet. Nej! Du fick poängen precis innan mig. Ditt gamla svin. Det är inte bra. Okej, vi kan bygga på sidan här istället. Let's go. Ibland kan man göra sådär. Det ser ganska coolt ut. När man väl lyckas. Nu måste jag bara äta äpple här. Oh, hör du? Jäklar vad du slog mig. 3-0. Det här är inte bra. Okej, vi... Bygger på sidan igen. Vi kör. Let's go. Let's go. Let's go. ibland går det inte. Skit också. Hör du? Kolla. Det är så jäkla mycket spamklickor här. Måste jag äta mat? Så måste jag skydda mitt hår. Sa flicka. Sån där på äckliga flicka. Det går jättedåligt för mig idag. Gick bättre på Dreamhack för då körde jag med sådana som inte kan spela Minecraft. Oj, nu ramlade jag ner. Jättebra. Det var lättare också när man inte pratade, märkte jag. Nu kommer han få ett mål här ju. Ja, precis. Okej, GG.
Vi provar igen. Det som är bra är att det finns ju spelare hela tiden att köra med, i och med att det är en versus en. Så vi får se här vem vi ska spela mot. Hoodie, 1, 2, 3, 4. Let's go. Hoodie. Hurry, hurry. Eat some rice and curry. Hörde? Du? Du tror att du... att du ska hoppa ner i min bas, va? Varför är jag så passiv för? Varför hoppar jag inte på? Okej, ska vi speedbilda? Okej, det gick inte så bra. Ibland ser det jättekult ut när man gör så där. Och ibland så går det inte alls. Men nu, titta. Nu kommer jag över. Har man bygger, hört han bygger. Jag kan komma in i mål. Vi tar i målet! Woo! Så! Yes! En poäng, äntligen! Åh, oh, gud, vad skönt. Okej. Nu är jag lite mer peppad på det här. Oh. Nej! Oj, jag klarar... Nej, okej. Okay, jag klarar det. Den där, du. Den hoppade ner. Men vi kör ändå. Okej, okay, let's go. Kör vi, tar vi det här. Tar vi till mål. Okej, okay, det var lite enklare den här gången. Det känns som att det är jag på andra sidan. Och en annan spelare. Som är jag. Nä! Om ni förstår vad jag menar. Gud, det där var jag inte beredd på. Ska vi ta äta lite mat. Ta och bygga upp här. Liten bro. Så vi kan hoppa upp. Och typ hoppa över här. Så, as nice. Det man ska göra i hans fall nu, det är att hoppa ner i hålet så man liksom respawnar igen ganska snabbt. Man kommer tillbaka och skydda sin egen bas. För nu, det jag har nu, det är att jag har en bro här över. Jag kan enkelt... Ah! Jag kan enkelt ramla ner! Jag kan enkelt slå sönder han! Och jag kan enkelt... Dö! Kan jag göra. När man får panik. Panok! Jag kan få panok! Ah! Det var inte bra. Jag är inte längre en bra väg. Men vad gör du? Pow! Kvälla! Där fick jag dig. Och så äter vi äpple. Och så studsar vi över här. Wow! Fick ett slag. Vilket gjorde att jag kunde komma över till hans bas. Mycket enklare. Äntligen är det lite rättvisa här i världen. Äntligen så kan jag få vinna detta spel. Oh la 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 la. Så. Åh, gud vad skönt. Pust och pes. Okej, vi tar en till. Man blir så svettig i händerna av det här. Jag vet, man kan ju inte se hur svettig jag är. Man ser inte glansen. Men hade man haft en mätare på mina händer som hade visat svetten, då jäklar. Då hade det varit rött i radarn, kan jag säga. Den här då. Jag bygger upp en sån där. Bygger på sidan. Kan ju lika gärna göra så här. Den kör liksom defense direkt. Men kan jag inte typ... Så. Jättebra. Nu. Vad kul att du bygger defense direkt. Ja, jag hoppar ner. Det var inte bra. Okej, vi hoppar vidare. Det här ska vi klara. Snyggt att du... att du gör sådär. Du tänker inte ens på att du ska göra mål själv. Ska vi se här. De försöker ta bort mina block, va? Ah! Oh! Nice. Oj. Det var jättekladdigt av mig. Jag skulle bygga bakom mig. Men jag misslyckades helt. Hej. Hello, I tell you. Man kan ju inte bygga högre, va? Man kan inte bygga högt som helst. Nej. Skit också. Nej. Skit också. Okej, den har byggt igen sin egen bas. Och nu har den gjort en egen väg över så att den kan komma över enkelt. Ha! Nu får den en poäng, va? Ja, precis. För nu har han hindrat mig. Det där var ju lite smart i och för sig. Precis. Och nu flyger min skifttangent av här också. Ska vi försöka att... Vi ska inte göra detsamma för det tycker jag är tråkigt. Men vi kan försöka att defensa så mycket som vi kan här. Och gör det på... mina villkor, liksom. Plonk! Så den där gör liksom en bro över. Vilket är bra. Den gör en... så man kan komma högt upp. Men kan jag trycka på rätt knappa någon gång? Så. Nu har jag också en bro över. Så du... Ah, du började uppe till och med. Ko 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 ko.
ko. Du har inget liv kvar, men du har ett guldäpple. Jag har också ett guldäpple. Aha, du. Ah! Hörde du? Nej! Din lilla... Åh, det var så nära! Jag måste göra någonting åt det här. Jag kommer inte gå. Vi måste... Du. Nej! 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 Åh gud vad du är bra på det här. Jag trodde du var jättedålig som byggde upp i början. Men du har ju en jättebra taktik för det här. För du har hindrat mig att komma in hos dig. Och du hoppar ner på sidan. Och du är bra på det här helt enkelt. Jag trodde inte du skulle vara där. För att såg i början hur det var. Nu hoppar du ner där. Okej. Inte bra. 4-0. Det är riktigt dåligt. Va? Nej, du. Nu försörjde jag för mig själv. Hör du? Putta ner i hålet. Hoppa ner i mitt eget hål. Okej, GG och så vidare. Det där blir nog jättebra. Vi kan ta en till. Vi kan en till. Nu jäklar. Det här, nu gäller det. Nu är det dags. Det är dags att visa vart skåpen ska stå. Ska jag prova den här taktiken eller? Ska jag göra det? Så hoppar jag ner direkt. Vi gör så här. Vi gör så den här spelaren. Det här var jättebra. Så varje gång man startar, då kan man liksom göra en bro här. Aha, du gör så du. Aha. Vilken slapp båge du hade. Kom igen då. Bygger vi över. Hopp, let's go! Let's go! Så här gör man. Så. Och så hoppar vi ner i hålet. Kom igen, du får inte hinna först. Jag hinner först. Jag hann. Först. Jag fick mål. Och nu. Nu kan vi göra så att vi bara springer över direkt. Och så kan vi liksom. Vi kan ta oss tiden här. Och bygga en bro över. Och sen den här spelaren kommer här. Och så ska den försöka att hindra mig. Går det bra? Jag vet inte vad den gör. Det går jättebra det här. Då har jag en bro direkt över till vinst. Kan bara liksom skutta över här egentligen. Skutta upp här. Sen tar vi bakvägen. In i hålet! Okej, okay, nice. Jag vann! Spelaren drog! Tack för att ni kollat! Nu tar jag sängen tillbaka till lobbyn. Och klicka på den där. Jättekul att ni kom och klicka på den här videon. Hoppas ni tyckte det var kul. Ifall ni gillar den här typen av videos, så jag hoppas jag får till den här redigeringen också med den andra vin. Men då, ifall ni gillar det, tumma gärna upp det så vet jag att ni gillar det. Vi hörs imorgon i något annat. Bye!